Hej, Janne Schaffer heter jag. Jag sitter på stolen med 15 som tillhör musik. Och jag har jobbat så många år tillbaka så jag kan knappt räkna. Jag spelade på 60-talet med en grupp som heter Sleepstones och sen lite andra grupper, Kompani Gunnar Wiklund och sånt där. Men 1970 blev jag yrkesmusiker och hamnade som studiomusiker och har kompat ABBA, Teddy Gärdestad, Cornelis. Otroligt många svenska artister faktiskt, och även haft ett möte med Bob Marley, Tony Williams, trummis med Miles Davis och allt möjligt. Jag ska inte dra alltihop här, det är långt. Sen startade jag min solokarriär 1973 och jag har gjort, jag vet inte hur många soloplattor jag har, 17-18 stycken. Sen 1984 har jag startat ett eget bolag så att jag kan säga att jag är entreprenör idag. Jag har mitt eget skivbolag. Jag gör egna konserter. Och det här åker jag runt och faktiskt föreläser om i skolor. Jag var på Rytmus i Malmö senast. Men jag har varit även på en del företag, Swedbank och många andra skolor. Rytmus i Stockholm och liknande. Jag kommer nästa år att göra en rikstäckande turné där jag berättar om mina 40, 42 blir det nästa år, år som yrkesverksam musiker. Och då kommer jag ha med mig ett band, jag kommer åka runt på olika teaterföreningar runt i hela Sverige. Det här med att vara musiker idag, det är inte alls samma förutsättningar som när jag började. Och det ingår också i mitt seminarium som jag brukar läsa om, Mitt liv i musiken. I drag måste man ha, dels så måste man ju kunna, från början så kunde man kanske bara räkna att man kunde spela lite rock och blues och sådär från början. Men idag krävs det en utbildning. Man bör ha gått på musikhögskolorna i Sverige som är alldeles utmärkta. Man bör också veta hur man ska hantera ett eget bolag. Det finns nästan inte en enda musiker idag jag spelar ihop med som inte har eget bolag. Det kan vara handelsbolag, aktiebolag, enskild firma. Det finns alla möjliga olika varianter på det. Sen gäller det också marknadsföring, att marknadsföra sig själv. Där kan man ju använda internet. Det är inte jag världens bästa på, men det finns de här i Eventakademin som är mycket bra specialister på det området. Jag hoppas att mina små föreläsningar och framförallt mina konserter som jag nu har utökat till att jag berättar mycket mer om mina musikaliska upplevelser kan ge er både tips och råd om hur ni ska utveckla er egen personliga musik och stil. Och jag hoppas att ni kommer på mina konserter eller mina föreläsningar. Och det känns en stor ära för mig att sitta på stol 15 på Eventakademin för ämnet musik. Må så bra.